Det var en kompis som är från Hamnäs som var på mo på poolen. Vi har inte pool på Hamnäs. Men vi har så mycket annat. Och så var han på poolen på mo och så var han stått i en kö. Och den andra köen så var ju flera som. Så det var en dam, det var en av byens fina fruar där. Och skulle ha rödvin. Ja, och den må passa till sprängt oktebryst och oxebryst. Och den må vara till lasagne och den må passa till ditt. Och den var helt som fascinerad över det där. Stå och så på det. Så var det nog hans tur på sin kö. Så han, varsågod. Jag ska ha en flaska brännvin, sa han. Och följt nog med. Så jag bränner. Den må passa till en tippekamp.